Så tanken är just att vi har lite sån här allmän info om vad konsttesterna riktigt är för någonting. Och sen lite mer sån här info för konstinstitutionerna och vad vi har att erbjuda. Men ja, här ser vi agendan. Så att lite just allmänt om konsttesterna och sen hur hela processen går till. Och sen om ungdomarnas recensioner som är en viktig del av den här helheten. Och sen vad vi har för kommunikationsmaterial som institutionerna kan använda sig av. Men här får vi tillbaks. Förlåt. Ja, du kan byta till nästa. Ja, det ska jag. Och sen fråga bara i vilket håll som helst så. Ja, absolut. Vi får gärna ställa frågor. Att vi gärna tar en sån här liksom mer... nu har jag lampan i ögat så att ni inte ser mig. Ja. Nej, det här är tråkigt! Okej, så om vi backar en ännu. Nej! Okej, så det här... Tanken med det här... konsttestarna är då att alla ska ha möjlighet att få åka på konstbesök. Oberoende av skolans situation eller kommunens situation, läge i Finland eller vad som nu kan påverka det här. Så tanken är just det att alla ska ha likvärdiga möjligheter att delta på de här konstbesöken. Finns det särskilda behov så strävar vi att besvara dem. Att till exempel behövs det inva-taxi så bokar vi det. Och skulle det behövas syntolkning eller teckenspråk så försöker vi liksom boka tolk åt de här eleverna så att de ska kunna liksom ta del av besöket i sin fullhet. Och medan vi nu har liksom gjort det här konsttestarna så har vi också funderat vad är det liksom ungdomarna är intresserade av. Att en viktig del av konsttestarna har också varit att utveckla publikarbetet tillsammans med alla konstinstitutioner som är med i konsttestarna. Och vi försöker liksom då ta tillvara på saker som vi har märkt att fungerar i konstinstitutionerna så att vi kan dela ut dem. Till andra konstinster också just att om det kommer nya och också just att dela på den här kunskapen vi har så att det inte bara konstinsterna som är med i konsttestarna som skulle få ta del av det här materialet utan vi har det liksom allmänt till allas befogande på våra hemsidor att där finns det en sån här verktygslåda skulle man kunna säga med olika saker som vi har plockat fram som är också ett bra stöd allmänt om man vill ta emot ungdomarna som en målgrupp hos sig. Och här fungerar ju också då den här utvärderingsapplikationen som vi har att försöka just få ungdomarnas röst hörd och vad det är som de är intresserade av och vad de gillar och vad önskar de av de här besöken. Och kanske i alla fall i början av konsttestarnas historia så talar man om framtidens publik. Att nu när vi får de unga intresserade av konsten så skulle de liksom i fortsättningen också konsumera konst. Men att nu ser vi mer av saken så att ungdomarna är ju redan en publikgrupp. Att det är inte att vi håller på att utbilda en framtida publik utan de är... en viktig del av konstpubliken i Finland och att hur vi kan besvara på deras behov och önskemål har liksom mera blivit det här få. Kommer jag ihåg rätt att utan konsttesterna skulle det vara bara 5% av skolorna som kunde delta i konstupplevelsen i detta volym som vi har det? Hör du mig, Mekka? Ja, kom jag tillbaka, ja. Jag vet inte. Ja. Hoppas inte mitt nät håller på att dör här, det borde nog inte vara något problem. Ja, hörde du min fråga? Nej.
Nej, alltså, kommer jag ihåg rätt att det var utan konsttestarna skulle det vara bara 5% av skolorna som kunde liksom delta i detta typ konstupplevelse eller konstutfärden som vi nu... Nu minns jag inte procenten, Jonas kanske ja, minns Jonas den, men att det var en väldigt liten procent som har ja. möjlighet att delta ja. utan konsttestarna. Speciellt de här mindre kommunerna och sådana som är längre ifrån. Att just, tänker man till exempel på Lappland, så deras närmaste besök kan ändå vara liksom flera timmars bussresa ifrån skolan. Så att det är inte helt billigt eller enkelt att fara från skolan. Vill någon ännu tillägga någonting? Har du någonting eller har du några frågor, Linda? Jag var på en sån här lunch här för de här konstestar och publikarbetarna här i Åbo i december, och då pratade vi just också om det där med att hur vi är själv från Åbo, så att vi har alltid gått på museer ganska, så vi har alltid mycket med skolan, att det där kan också stämma 5% och det där, och sen som nästan med de konstestarna, men vi också att man önskar att det här ska funnits när man själv gick i skolan, att liksom inte bara det där att kanske få fara på någon kulturgrej, för det gjorde vi ändå. Vi är relativt mycket, som du säger, var ju rätt att besöka när man har gått i skola, jobb och centrum, så var det nog inte jättelångt. Eller att inskreva att man kunde gå mitt i dagen till exempel. Men kanske det här med att just få, att ungdomar inte bara att man liksom vill att de ska formulera sin åsikt om vad de har sett och upplevt, men också att det är liksom, att de får känna att det är viktigt att de blir hörda, och att de får ha, att deras åsikt är faktiskt viktig. Att det är sånt som jag har liksom tänkt mycket på, att det där, det här med hur värdefullt det är när man är ung att faktiskt få höra att det man säger och det man tycker och tänker är liksom jätteviktigt och värdefullt. Absolut. Och också just att det här är ju inte fast på att har man en lärare som är jätteengagerad och vill fara med eleverna utanför skolan, utan att det liksom alla får oberoende av entusiasm från lärarna. Ja, det pratar vi också om, att det är de första liksom som har varit 88 nu, så börjar ju vara liksom vuxna, att det skulle vara jättefascinerande att se liksom data på hur har det påverkat, hur mycket de konsumerar kultur när de har kanske fått den där tröskeln sänkt, och att man känner att man kan gå på kultur, gå på teater eller gå på museum på ett lite annat sätt, för det känns som att man är välkommen, för man har varit med om det en gång och man vet hur man ska vara där. Precis, att, absolut. Det skulle vara jättehäftig data att få faktiskt, att bara, hur de liksom upplever att det här påverkar det alls, var det liksom en droppe i havet för dem eller var det faktiskt någonting som påverkar? Precis, och det skulle vara intressant att liksom följa med dem, att påverka det liksom redan när de kanske nu skulle vara typ i 20-årsåldern, och sen skulle man kolla på nytt sen när de är 25 och 30, att liksom har det haft någon skillnad liksom, för att det kan ju vara en sån där sak som man kanske som ung inte först inser att hej, det här var någonting för mig, men att sen kanske just som du sa, att tröskeln har blivit lägre och man får på nytt och så märker man att hej, det här kanske ändå är någonting för mig. Så att, ja, Tuula, har du någonting att tillägga? No, får jag tillägga? Absolut. Hej, Tuula här från Tavastehus. Jag bara tänkte när du sa att det är viktigt att de där ungdomarna känner att deras åsikt har någon betydelse. Och där tycker jag att konst, det där konst, taidelaitos, vad det nu är? Konstinstitutionerna har en viktig roll när de ber dem att ge feedback, att ni på något sätt reagerar i det. Så att till exempel svarar på de där åsikterna de har liksom, när de ger feedbacken genom det där appen. Så att det är någonting som jag har talat just igår med några konstinstitutionernas publikarbetare, att det är viktigt att de får sen feedback om deras åsikter. Ja, vi sa ju på all feedback vi får av liksom vår allmänna publik, så då känns det ju också som att man nog vill, då ska det inte vara liksom annorlunda bara för att det kanske, de kommer i grupp på ett lite annat sätt, men att vi svarar ju på all
respons vi får. Just det. Och det tycker jag också att det är jättevärdefullt. Att, jag tycker det är jättespännande att veta vad folk fastnar för i vissa pjäser. Och vad vill de berätta åt oss att de tyckte. Att ibland är det bara, oj det var jättebra, det var jättekiva. Men sen ibland kommer det jättespecifika grejer. Att den här scenen var så fin. Eller, eller de här våra platser var så dåliga. Eller sådana saker. Att det är alltid en del av den där upplevelsen. Att det är bara liksom den där... det är inte bara den där, vad de ser på scen som är det viktiga, utan det är hela den där... Hela, att det där feedbacken är på sätt och vis dialogisk. Så att ni har dialog efter. Jo. Men då blir det ju så att också att publiken i allmänhet får en känsla av att någon har läst det här. Att det är inte bara en droppe i havet, utan det är faktiskt någonting som vi tar åt oss av. Och vi diskuterar ofta också så att nu har det kommit sån här publikrespons ganska mycket. Att kan vi göra någonting åt saken? Vi kan ju tyvärr inte hjälpa att våra sämsta platser är som de är, för att teatern är som den är. Men det där, mycket annat så försöker vi utveckla. Att det hjälper just att utveckla vårt utbud och vår service. Att det är liksom nog. Och sen framförallt för unga. Att vad de tycker. För då vet man inte som... Sådär, men vad är intresse för framtiden då? Att vill de se på jättemycket musikaler eller liksom vad tycker de om att se? För att man vill ju att det ska finnas utbud som folk faktiskt vill titta på. Absolut. Sen kan vi gå vidare så byter du slide. Yay! Yes! Ja. Så i praktiken betyder det här att konsttestarna så erbjuder varje åttonde klassare i Finland 1-2 högkvalitativa konstupplevelser som en del av skolarbete. Till exempel under coronatiderna så var det ett regionalt besök som de fick, och sen mot slutet av coronatiden så erbjöd vi också sådana här distansupplevelser. Men att i år igen, det här läsåret, så erbjuder vi 2 besök. Och nu har skolorna fått välja till de här 2 regionala besök. Eller ett regionalt och ett nationellt. Och i praktiken så har det då betytt att det nationella besöket har riktat sig till huvudstadsregionen. Till de här nationella besöksmålen. Att det har också varit ett argument att liksom rättfärdiga det att vi för ända från Lappland till Helsingfors bara över dagen och sen tillbaka. För vi funderar ju såklart på den här hållbarheten också. Men att vi anser att alla vi har rätt att ta del av våra nationella konstinstitutioner. Så det har varit ett argument varför vi har hittills i alla fall fört alla till Helsingfors. Och sen utanför... eller från Nyland så får de oftast till Åbo eller Tammerfors. Speciellt svenskspråkiga som brukar få till Åbo då. Många kommer säkert också just till er, Linda, och sen andra konstinstitutioner. Att det är också bra med Åbo att ni har bra med erbjud, liksom. Ni erbjuder både på finska och svenska mycket, så det är liksom tacksamt för oss då. Men att också så följer vi ju liksom skolornas önskemål. Att vi har ju till exempel fört dem till Vasa, men sen var det många som tyckte att det var alldeles för långt att resa till Vasa. Så då försöker vi också liksom svara på de här skolornas önskemål. Och konsttestarna så betalar ju då liksom just för biljetterna och resekostnaderna. Skolorna ordnar ju själva då ifall de behöver vikarier och liksom skollunchen och sånt här. Men att till exempel om de åker med buss så erbjuder vi ju möjlighet för dem att kostnadsfritt förlänga resan med matpaus. Att det liksom, där kan vi komma emot. Men att vår roll är lite som en sån här samarbetspartner där i gränssnittet mellan skolan och konsten. Det menar vi på konstinstitutionerna för att utveckla den här verksamheten, men att också samarbeta, att vi fungerar lite som en sån här kontaktperson till skolorna och sen också till konstinstitutionerna. Att konstinstitutionerna har ju en sån här designerad koordinator som de i första hand kan vara i kontakt med och som vet liksom situationen, att till exempel vilka grupper som ska besöka just den konstinsten och så vidare.
Men att givetvis kan man ju vara i kontakt med vem som helst av oss koordinatorer, så hjälper vi till. Men att där som det står på sliden, så är det cirka 68 000 personer gånger två, så att det är ganska stora mängder resor som vi pratar om. Och då är det ju 47% som har valt två regionala besök och 53% som har velat ha det här också nationella besöket. Och nu till nästa läsår så får skolorna igen också välja att vad de önskar som besöksform. Tanken är ju då att ge lyckade konstupplevelser och förse de här unga då med verktyg för att kunna bearbeta det som de har upplevt och kunna bilda då liksom en egen uppfattning om det. Tanken här är ju inte så där att alla ska tvingas tycka om den här upplevelsen. Tanken är inte så där att vi ska hjärntvätta dem, utan mer just att ge alla en möjlighet att bilda en egen uppfattning, för att det kan ju just komma till exempel att familjen inte har den här traditionen att gå på konstinstär. Så då kan det vara att man aldrig kanske har besökt till exempel teatern förut. Så det här är liksom ett sätt att ge dem en trygg miljö var de kan liksom uppleva teatern och lära sig etiketten och hur man beter sig och vad man förväntas som åskådare. Att vad finns det liksom för beteendemönster som man ska följa och sånt här. Så. Och då har vi ju skapat den här webbaserade applikationen för att de här ungdomarna ska kunna ge feedback om sitt besök. Och där kan det finns en sån här liksom öppen klausul där, eller sån här öppen fråga vad man får skriva, vad man tycker. Så att där kan ju liksom konstinstinna då fråga specifika saker av ungdomarna när de besöker dem, att hej, att vi skulle vilja specifikt vilja veta om den här saken. Så att om man liksom säger det där under besöket, så hoppeligen skulle de här ungdomarna också sen ta fasta på det och liksom svara på den där öppna frågan, liksom vad de tyckte, till exempel om man vill veta att vad de tyckte om ljusen, eller liksom att om de följde en specifik person i pjäsen eller vad de nu sen fokuserar på, så kan man liksom få mer sån här detaljerad feedback av de här ungdomarna om man ger liksom klara anvisningar åt dem. Ja. Har du Aino någonting att tillägga? Ja, jag tänkte bara att det var, om jag minns rätt, så är det Serlakius konstmuseum och Hämeenlinna stadsteater som har fått mest recensioner nu under detta läsår. Och var det så, Tuula, att de gör de här recensioner snart eller strax efter upplevelsen? Det görs. Minns jag rätt? Det görs där på teatern. Ja, så att det är kanske någonting att, jag vet inte hur ni gör det på Åbo Svenska Teater, men det är kanske någonting att man kan fundera på att kan vi liksom innehålla eller ta det som en del av efterarbete. Så då kan det vara att ni får ganska mycket recensioner eller mer. Ja, jag tror att det kanske, så det är svårt att kanske säga vad man på riktigt tyckte genast efter en pjäs till exempel, att det är ju lättare att man får låta det mogna lite och man hinner fundera och eventuellt diskutera med andra att hur tyckte du, och sen för där får man också, i den diskussionen får man ju också format liksom mer att man har en känsla, och sen måste man göra uttryck för den det skulle vara bra om man skulle få in mer av det också i det där efterarbetet. Jag vet inte heller hur man har gjort, jag är ganska ny i huset. Så det där, och årets konstnästa föreställningar är ju först nu på våren, men det där blir ju uppskolad här under våren av Frida Lassus, som har
varit nu publikarbetare ett halvår, så det där det ger ju också insikter att hur funkar det. Mm. Jag får se det i praktiken förrän jag sen då själv ska ta över. Ja. Ja. Det finns olika sätt som konstinstanserna gör det på, att vissa just har det som en del av den här slutdiskussionen på plats. Men att huvudsaken skulle jag säga att man också ännu där i slutet kommer ihåg att påminna ungdomarna att vi verkligen vill veta vad ni tyckte om det här besöket, just att det kanske inte är möjligt att ha det på plats där på konstinstitutionen. Jag har själv till exempel guida på museum, de här konsttestarna, så att då brukar jag alltid sluta med besöket med att be dem att lämna feedback, för att vi uppskattar det mycket att just att ifall det inte är möjligt att samla dem på ett ställe i konstinstitutionen, för det finns så många olika aktörer med här i konsttestarna, så att alla har kanske inte just möjlighet att ha dem där och sitta ner på plats, så att man gör ju såklart så som det funkar bäst på plats. Men att om man nu påminner oss, speciellt de här som kommer en längre väg, så då kan ju de just till exempel i bussen på hemvägen sitta och diskutera med en kompis och sen fylla i den här feedbacksapplikationen. Men att ja, många gör det här på plats, och det verkar vara en sån här att man faktiskt får dem att göra det, för att ofta är det ju ett problem också med tidsbrist i skolorna, att det kan falla på det att de bara inte har en lektion som de kan göra det tillsammans på. Så att det finns olika orsaker varför inte eleverna fyller i dem. Men ja, då ska vi kunna igen fortsätta lite. Ja. Ja, så här är nu bara lite sådär allmänt info. Att vi har hållit på sedan 2017, eller då började det här första läsåret. Och vi är då Finlands största och enda riksomfattande kulturpedagogikprogram. Och vi har varje år nått 100% av åldersgruppen. Att det visar ju också att hurdant behov det faktiskt finns för någonting sånt här. Och ibland har vi till och med haft över 100%, men att det är troligen då var det just att det finns sådana här mindre skolor som kanske just deltar med liksom flera åldersgrupper samtidigt, att de är sådana här sammansatta klasser och sen inte kanske deltar nästa år, men att hela Finland är med, Åland också. Det är många som alltid frågar att ja, men Åland hör väl inte hit, och vi har sagt, ja, Åland hör, alla är med. Och där ser ni just att vi har haft över 500 000 besök och över 17 000 eller 170 000 recensioner. Kan jag inte ens läsa sådär stora nummer, men ja, så att det här är en betydande program och verksamheten når liksom alla liksom i åldersgrupperna, så att det börjar bli en sån här generationsgrej också, att så som vi tidigare pratade om, att vissa börjar redan vara vuxna, att kanske det skulle vara kul att veta just att blir det någon sån här grej att hej, att minst när vi var unga, vi var konsttestare, att det, om det är sån här grej som för samman också de här åldersgrupperna. Men ja, har du Aino att tillägga? Nej. Okej, då kan vi gå vidare. Ja, det ska vi. Tänkte inte juttu. Ja. Ja, nu här är bara en lista av alla besöksmål som är med i det här läsåret. Så som du ser så är det en ganska lång lista. Att det här är också just för att sen när det behövs åtminstone två regionala besök i varje landskap. Så det finns en hel del, och sen speciellt på kusten så behövs den här tvåspråkigheten, så det finns en hel del aktörer med. Ja, yes. Ska vi ta nästa? Ja. Och vi kommer ju skicka ut de här sliderna sen efteråt, så att då får ni
också tag på de här länkarna via dem, men att här är liksom några sådana här trailer-videomaterial som vi har skapat. Får jag vara med på den här mailinglistan, för jag är inte med på den för tillfället. Ja, absolut. Ja. Ja, du kan fast sätta mail till info@taidetestajat.fi så får vi din egna e-mailadress, så sätter vi med det på listan. Så. Yes. Tack, det var bara en snabb fråga att jag också får material i någon skede. Ja, absolut. Ja. Nej, det är jättebra. Ja, för nu är vi också just att det ska ju komma en ny koordinator till Åbo. Jag sa det hon hade skickat. Ja, så att, jag är med på någon Åbo-lista i alla fall, det fick jag vara med på. Den. Ja, men att sen när vi vet vem som koordinerar i Åbo så den personen kommer säkert vara er koordinator också sen. Och vi har en Facebookgrupp som är kallad Taidelaitokset, Taidetestajissa eller någonting annat. Så liity ihmeessä. Det är taideorganisaatiot. Taideorganisaatiot. Ja, det är bra. Så ja, det är säga att be om att få gå med i. Så det sätter vi också info. Där kan man fråga. Och sen just att om man har till exempel någon allmän fråga så kan man fråga liksom om man vill ha hjälp av någon annan konstinstitution. Att om det är något man funderar på och undrar att hur andra har kanske tacklat samma fråga, så då kan man liksom få sån här vertaistukea. Yes. Eller nästa. Ja, det kan ta nästa. Ja, så det här konsttestande, så det, verksamheten koordineras ju då av förbundet för barnkulturcenter i Finland. Vi är 12 koordinatorer, en kommunikationsplanerare, administrativ sekreterare och chef. Och vi är belägna lite runt om i Finland. En del av koordinatorerna jobbar då för det här förbundet. Och en del av oss jobbar i olika sådana här barnkulturcenter runt om i Finland. Så att vi är en sån här riksomfattande team som då sysslar med det här och eftersom vi är liksom runt om i Finland så har vi också av den här lokala kännedomen att det är inte så där att det här skulle till exempel fokuserat i Helsingfors och så vet vi inte alls vad som händer utanför riks liksom trean. Men att det här, ja, så vi har bra kännedom om de här specialbehoven som kan finnas på områdena och så vidare. Och det här finansieras ju då av Suomen kulturirahasto och Svenska kulturfonden och sen är undervisnings- och kulturministeriet med genom riksdagens beslut. Och det är ju liksom då Suomen kulturirahasto som har startat det här och Svenska kulturfonden kom med och då nu de här senaste, det är kanske 3 åren så har undervisnings- och kulturministeriet också varit med. Och där på taidetestajat.fi eller också konsttestarna.fi, den funkar på båda språken, så hittar man aktuella nyheter och de här recensionerna finns till allmänt åskådande där, så att där kan man söka fram liksom de som berör sig ens egna konstinst och då gå igenom vad som ungdomarna har sagt. De modereras inte automatiskt de här recensionerna, utan för vi vill inte liksom censurera någon, men att såklart om det kommer liksom någonting som är obefogat eller attackerar någon person eller är rasistiskt eller på något sätt skymfar någon så tar vi bort det. Och sen just att om ni ser något sånt om er egen insta och ni inte vill att det finns där så kan man ta kontakt med oss. Men att just att de går inte igenom en sån här gallring förrän de publiceras. Men att såklart om det kommer någonting som inte är okej så tas det bort. Ja, har du ändå någonting? Nej, du sa allt. Okay. Men det är bra. Yes, då går vi igen lite vidare. Vi går vidare. Så det här då innan besöket för de här konstinstanserna så att en stor och viktig del av konsttestarverksamheten är ju de här före- och efterarbete som då konstinsterna
sammanställer. Och det finns bra info just på konsttestarna.fi-sidan att vi har skapat en sån här verktygslåda om såna tips om vad som fungerar och vad man ska åtminstone tänka på och sånt här. Så att det lönar sig att kolla där och få idéer. Och det lönar sig kanske att ha sån här olika nivåer på de här före- och efterarbetet, till exempel att göra åtminstone den här delen. Och sen just liksom mera ifall skolan är engagerad eller har tid. Men att ofta, som sagt, så har skolan tidsbrist. Så då lönar det sig att man har kanske liksom en infovideo eller någon kort pdf eller någonting sånt här, så att de ens liksom lite kan orientera sig. Att där lönar det sig kanske just ta fram den här etiketten. Att vad det liksom förväntas av de här ungdomarna och helt sån här basgrejer att hej, ni ska lämna jackorna i narikkan, toaletterna finns här, man får äta under mellanakten om det finns en mellanakt eller sen på ett museum att finns det något ställe där man kan äta sitt mellanmål om man har med en matsäck. Och just att finns det kafé, är kafé tillgängligt, att till exempel vissa teatrar kanske inte har kaféverksamhet på dagarna, så då kan det vara bra att nämna det. Och sen en kort beskrivning av vad det är de ska komma att se på, vad är liksom poängen att med till exempel pjäsen eller museibesöket, att vad är det liksom de kommer att uppleva, så att de lite kan liksom färdigt orientera sig, så att åtminstone vet att är det nu en musikal eller drama och vad är liksom den där poängen med den där pjäsen, att vad är det liksom man försöker förmedla, så att de lite vet att vad som komma skall. Och det här materialet så ska ju vara åtminstone en och en halv månad före besöket då uppladdat dit i konsttestarsystemet. Och just att har man besök på både finska och svenska, så då ska man se till att man har material på båda språken. Att just att om man vet att till exempel om det kommer till museer, liksom finskspråkiga grupper och svenskspråkiga, så ska man komma ihåg att ha material på båda språken tillgängligt. Den här infon om vilka grupper som då kommer till er till konstinsten, så kan man ladda ner som en Excel-fil från konsttestarsystemet, och där står det liksom då alla grupper som kommer. Och det lönar sig att ta ut en att emellanåt, för att det kan ske just sådana förändringar att kanske gruppen har plötsligt fått reda på att det är bra och samtidigt som besöket skulle vara, och så måste man flyttas eller vad som helst kan hända, eller just bara att gruppstorleken ändras. Och sen kan man komma överens om en tid med er egen koordinator, att till exempel att ni tar alltid 2 veckor före liksom föreställningen ut listan, eller vad som är liksom vettigt med enligt era tidtabeller. Så då vet till exempel koordinatorn också att okej, att nu är det mindre än 2 veckor före föreställningen, att om det händer liksom några förändringar, så ska man så då meddelar vi också per e-post om de här förändringarna. För att just att om de kommer liksom 3 månader före, så kanske vi liksom inte av varje sådana mindre förändringar, just att om det har kommit en elev mindre eller sånt i gruppen, så kanske vi då inte liksom bombarderar er med e-post om sånt, men att sen om det blir sådär just före föreställningen, så då vet vi också att skicka alla förändringar till er. Och sen i den här Excel-filen så borde det också synas ifall det finns såna här särskilda behov, till exempel just för rullstol, och sen om de vill ha liksom syntolk och teckenspråkstolk. Det här brukar vi då ofta i samarbete med konstinstitutionen diskutera, för att oftast de här tolkarna så
vill ju bekanta sig med materialet i förväg, så att konsttestarna bokar den här tolken, men att sen i samarbete med konstinsten så förbereder liksom tolken och just att vad det är för material som tolken behöver och ifall de skulle behöva se pjäsen i förväg och sånt, så ordnas sen i samarbete med konstinstansen. Och sen önskar vi då att ni skickar ut ett välkomstbrev till skolorna cirka 2 veckor före besöket. För det här fungerar också lite som en sån här påminnelse för skolorna att hej, att den här besöket kommer. Vi skickar ju också mejl åt dem att hej, att kom ihåg att kolla i konsttestarsystemet er besöksinfo och sånt här. Men att det här funkar också som en sån här att hej, att just ni är jättevälkomna till oss och just att påminna att besöket kommer och lite sån här, där kan det vara bra att sätta in just etiketten och var man kanske just kommer in och sån här info. Och sen just att om ni till exempel skickar ut biljetter så kan man ju sätta dit den eller en sån här sittkarta eller någon sån här info, så det är bra att lägga till. Ofta så där ganska i början av alltid av den här processen, att efter att konstinstenserna har blivit valda med för nästa läsår, så ber vi att ni skriver en sån här upplevelsebeskrivning och sen också en beskrivning om själva konstinstitutionen dit i konsttestarsystemet. Så det här håller sig också sen att kontrollera att stämmer det, för att ibland kan det ju komma att det här kommer väldigt tidigt skede, att man ännu har bara en sån här arbetstitel på pjäsen som kommer just för att jag tror också att till exempel ni har nu på våren, så det har varit för 1 år sedan som vi har bett er att skriva den här upplevelsebeskrivningen. Så det kan ju ha ändrats mycket, så att det lönar sig att kolla sen just för egna besöken börjar. Att stämmer ännu den här upplevelsebeskrivningen som ni har skrivit, och tycker ni att konstinstitutionsbeskrivningen stämmer, och så lönar det sig att kolla att det finns bilder på båda. Att syns, för att de här bilderna syns ju också liksom sen där på våra hemsidor så där, i allmänt, att sen om man vill kolla att vilka instar som är med i konsttestarna, så ser man då liksom bild på institutionen och info sen, att hur ni beskriver er. Ja. Ja. Har du ännu någonting? Ja, jag tänkte bara att när jag jobbade som en publik arbetare så var det inte så, eller man kommer inte ihåg att skolorna har väldigt varierande kunskaper i detta konstbesök. Kunskaper, alltså att det kan hända att lärarna är också på novis nivå på något sätt. Alltså de är inte vana att se på teater eller gå på museum eller någonting. Och då är det så att både den där vuxen som borde ta hand om gruppen av ungdomar som är noviser, att hon eller hen är också novisen. Och det är någonting att kanske bra att komma ihåg. Ja, jättebra tillägg. Då kan vi gå vidare. Yes. Ja. Här blir tips. Tipser. Ja. Tips. Nå, just att kanske vi lite tog upp det där förarbetet. Att ha liksom olika nivåer och kanske just ha någon video. Jag vet att flera konstinstitutioner har till exempel gjort sån här helt videon att hej, att här går vi in till oss, så här kan du lämna kläderna, här får du biljetterna, här finns toaletterna, här kan du äta och sen, men att sen när vi sitter i publiken så äter vi inte och här får man vara tyst och man får reagera men man ska inte ha telefonen och så här, att det kan vara riktigt på sån här basnivå. Men att sen kan man just också ha sådana som kräver lite mer tid att just kanske mer fördjupa sig in i det där, att vad det liksom de kommer att se på och
vad är liksom tanken? Att många tar kanske också just fasta på konstnärernas eller skådespelarnas arbete och hur deras vardag ser ut. Men att det ska också, vilket är också säkert intressant för de här ungdomarna, speciellt om de funderar på liksom att om de skulle vilja bli skådespelare och konstnärer själva. Men att sen skulle det också vara viktigt att fokusera på den här pjäsen. Och liksom vad är det liksom de har sitt på. Och liksom det här innehållet som erbjuds att dem att fundera på de här olika temorna som tas upp i det som de har fått se. Resan är ju en viktig del i det här besöken, speciellt de här liksom som åker längre, att det här brukar vara en sån här tillfälle var klasserna kunna skapa liksom klassanda och gemenskap. Vi har liksom just hört från skolan att det här varit såna stunder som de har liksom fått bättre liksom klassanda och kommit varandra närmare och till och med har kanske blivit lite romanser eller någonting som de har fått tillfälle att när de kommer utanför skolan. Och sen är det liksom möjligheter att uppleva nytt, att många kanske har inte flygit i det, till exempel. Jag har hört att det var någon elev som var första gången i hiss när de fick få på konstnästa besök. Att det visar liksom att hur stora variationer det finns i de här ungdomarna och i deras bakgrund och varifrån de kommer. Att just att om de kommer från en liten by så är liksom ett besök till Helsingfors kan vara liksom helt omvälvande. Och sen, det här just att få uppleva nytt men ändå med sina klasskompisar så att de får liksom en sån här trygg miljö. Och sen är det ju den här själva konstupplevelsen som de får uppleva. Här är det ju också just kanske bra att komma ihåg att de kommer ändå inom den här skolkontexten dit. Att många, det är just att liksom, det är lite sådär uppifrån ner sagt att nu ska ni få på konstestarna. Alla är inte ens medvetna om att varför de är där, vad är konstestarna, vad är det här för grej. Vissa kan vara helt negativt inställda på det här att nu vi tvingas komma hit. Så att det finns liksom lite allt i allo bland den här gruppen som kommer. Men att de skulle kanske kunna ha en annan attityd om de inte skulle komma i skolmiljö versus sen till exempel med familjen eller med kompisar. Så att allt det här påverkar ju såklart hur de reagerar på den här konstupplevelsen. Och också just att om de har nu rest i 6 timmar som startar jättetidigt så kan det vara just att man är liksom trött och kanske fundera mer på hur bekväma bänkarna är istället för att fokusera på pjäsen. Och sen efteråt så är det ju efterarbete. Många har lite av en sån här slutdiskussion efter till exempel pjäsen eller rundvandringen. Lite sådär samla ihop tankarna. Också just att om man har haft det förarbetesmaterial så då kan man liksom sammankoppla till det. Att har ni några tankar för det och vad har ni för tankar om det här nu? Vissa har till exempel använt Kahoot som en applikation att göra en liten frågesport till exempel om pjäsen eller upplevelsen. Och sen är det just att man kan ta upp den här utvärderingsapplikationen också som efterarbete direkt där på plats. Men att hur som helst är det viktigt att påminna dem om att hej, att vi vill verkligen ha er feedback. Ja, har någon någonting att tillägga? Nej, jag bara tänkte att kanske just den där saken att de unga, ja, de kommer så från så divers realiteter eller förhållandena. Alltså att det är kanske några som handlar situationen på besöket ganska bra, eller de är vana att se på konst och sånt. Och sen är det några som kan hända att de
känner ångest eller de är rädd redan nästan eller så, ja. Det är bara någonting jag tänkte. Ja. Ja, jättebra tillägg. Vi går vidare. Yes. Ja, så vi har nu när vi nu har gjort det här i några läsår så någonting som har kommit fram som väldigt viktigt är den här välkomsthälsningen eller mottagningen. Att grupperna känner att just de är önskade och efterväntade på besöket. Så det brukar hjälpa till med sån här allmän lite sån här oro. Att om de är väldigt vilda eller sån här, så sen att om de märker att någon faktiskt noterar just dem. Så brukar lite hjälpa till att liksom lugna oron. Och sen kanske läraren är lite stressad att vet inte riktigt vad som förväntas av dem och just att om de kanske aldrig har varit i den här konstinstitutionen, om de till exempel just kommer från en annan stad, så då kan det vara lite sådär stressande att fundera att okej, var ska vi in och har jag nu med alla, att inte har jag väl tappat bort någon i Helsingfors till exempel eller då i Åbo eller var de nu sen befinner sig och sånt här, så sen att det är någon som tar emot dem och hälsar välkomna så kanske bara liksom jättevärdefullt för dem. Och sen just att man säger liksom tydligt att hej, att hit kan ni lämna era saker och nu väntar vi här och sen om en stund får ni komma in. Och sen just om det skulle komma någon sån här situation där till exempel pjäsen inte kan startas i tid eller det blir några tekniska problem eller någonting, så då är det jätteviktigt att man informerar om det här så att grupperna vet att vad är det liksom, vad är situationen och är det liksom, pratar vi om 10 minuters förlängning eller vad som helst, så det brukar hjälpa. Och med det här etikett som syftar vi just på att berätta att vad som är önskvärt och inte önskvärt under besöket eller liksom just att vad man får göra och vad som man då helst inte ska göra. Liksom till exempel att inte botta på konsten. Eller äta i salen. Eller sitta på telefonen och sånt här. Då får man ta foton. Är det bra att säga och sånt. Och just att engagera de här ungdomarna på något sätt. Att de märker att just deras tankar och åsikter är viktiga. Och liksom just att kommer ihåg att det finns noviser och sen sådana som kan vara liksom väldigt engagerade inom konsten, att det finns olika nivåer och man kan liksom ta alla liksom i beaktande så att alla får på sin egen nivå. Och sen är det bra just att säga att finns det en mellannakt så att de vet att liksom vad som kommer skall, eller till exempel att om det är ett museibesök att säga att okej, nu går vi en timme runt i salarna och sen har vi en halvtimmes workshop och sen är det slut, eller liksom just att hej, att nu är det ungefär en timme pjäs och sen är det 20 minuters mellannakt och sen fortsätter det med en timme eller sån här, så att man vet liksom att hur länge det tar, så hjälper liksom mycket att orientera sig. Och sen genom en minnesvärd konstupplevelse. Och sen just efter den här upplevelsen så är det ett tydligt avslut. Och då kan man ha en slutdiskussion och liksom just kanske just tacka för att de har kommit. Och sen just påminna om utvärderingen. Vissa konstinstitutioner här till exempel där vi också när de motar de här, att före pjäsen börjar så har haft en sån här lite som man skulle kunna säga hordatus. Att man säger att hej, finns det elever från den här och den här skolan här idag? Och sen kan man liksom få lite volym så att de känner sig att de är noterade. Ja. Vi går vidare. Yes. Här är lite sådär av de där olika kontexter som de här noviser kan komma från. Det är lite sådär, vi har ju redan kanske pratat om det här på något sätt, men Ja, just att hur den identitet man har eller relation man har till konsten, att identifierar man sig som en
konstkännare eller en som är intresserad av konst eller kanske någon som inte alls tycker att konst är ens egen grej och mycket just familjebakgrunden, det här socioekonomiska kan påverka att om familjen tycker att teater och konst är inte för oss, så då kan det vara liksom att man har fått kanske till och med en negativ attityd mot konsten hemifrån eller bara just det där att man inte har liksom vanan inne att gå på de här och kanske just känna att men jag förstår inte någonting av det här så det är inte åt mig att liksom det kan finnas en sån här tanke just om att konsten är svår och liksom jag förstår inte och sen just sån här där plats och förhållanden kanske just med det där att du kommer inom en skolkontext med, som konsttestarna och sen liksom den här gruppdynamiken i skolan påverkar ju mycket att till exempel vågar du delta eller är du bara tyst och hur nära relation du har till de andra eleverna så kan det också vara bra att komma ihåg att det kan vara liksom svårt för vissa att delta att de inte vill att de här andra ungdomarna hör ens tankar och sen just att de kommer inom skolkontexten och kanske att ser mer det här som en sån här skolresa eller skolutflykt som kan också påverka tankarna. Och här är det också just att lärarnas attityder påverkar ju också. Att det kan ju vara att eleverna kan vara helt intresserade men att sen om läraren har en negativ attityd som att om de inte själva har en bra relation till konsten så det kan också påverka de här ungdomarnas reaktioner så att det är liksom, det finns sina svårigheter också med den här målgruppen just för att eftersom det är alla och inte bara de som är engagerade som deltar så finns det olika förhållningssätt och attityder då inom de här grupperna. Så det är kanske en sak att det är bara jätteviktigt att vara medveten om det här. Så att, ja. Också just med tanke på de här förhands- och efterhandsarbete. Att just att de lärarna inte känner sig att de är bekväma med konsten. Så då kan det vara jättesvårt för dem att lära ut om konsten. Så då kan det vara att de får en sån här liksom, på något sätt motsättande känsla eller attityd. Om det här så att där är det också liksom just när man bearbetar det här materialet bra att komma ihåg att man kan stödja den här läraren också i ens arbete. Ja, det är sant. Det är sant. Och efter besöket så förutom det här efterarbetet så önskar vi också då att man skulle skriva ett tackbrev till skolan att hej, tack att ni kom och ännu en gång påminna om den här värderingen och just liksom lyfta fram att hur mycket vi liksom uppskattar just deras åsikter och vill verkligen höra att vad de här ungdomarna har tyckt och liksom i mån av möjlighet så liksom just att kunna faktiskt ta feedbacken i beaktande och kanske just ändra på om det är någonting man kan ändra på liksom i helheten. Och vi vill ju också få feedback av er så att det finns vi har en länk på våra hemsidor och koordinatorerna kan också skicka den att sen till exempel att när era besök är slut så hör vi gärna av er att hur det har gått och vad ni har tyckt som har fungerat och vad som inte har fungerat och hur konsttestarna som organisation kan stödja konstinsterna i de här besöken och hur kan vi utveckla vår verksamhet så att det liksom stöder de här, liksom, syftet med helheten liksom, på det bästa sättet som det är möjligt. Och sen när alla era besök är slut eller sen just att liksom höstterminen eller vårterminen så kan ni fakturera och då lönar det sig att gå igenom med koordinatorn att vad är den här mängden som har besökt den. Och sen när vi har OK att det så kan man då skicka fakturering åt oss.
Yes. Ja. Här är lite olika sån här. Ja. Kanske lite sådär personligheter som kan komma. Mm. Komma liksom inom konstesten, att det talar vi redan lite tidigare där om, men att just att det kan vara någon som är ovillig och sen läraren och sen är det kanske en sån här pilgrim som är liksom brinner för konsten och kulturen och är liksom helt salig som får komma och kanske någon som får utforskar och öppet sinne och är som är bara liksom mässig så där med resten av gruppen och sen kan det vara en som är riktigt entusiastisk, att lite olika sån här personligheter som vi har identifierat att kan finnas med. Yes. Och sen kommer det vid till recensioner. Yeah. Oh. Så här är lite sån här screencaps från hur de här svaren ser ut efter de här ungdomarna. Man kan också själv få testa den här recensionen eller den här utvärderingsappen med koden OP123 med stora bokstäver så kan man gå och kolla liksom att hurdana frågor det är. Där är det liksom just att de kan lämna liksom såna emojis och sen finns det en sån här bakänta vad de kan då skriva fritt vad de anser om besöket. Så att det här är ett sätt att liksom kolla att lite att hur den här utvärderingsappen ser ut. Yes. Och sen... Förlåt. Ja, lite som, ja, så att här är liksom just, vi har en materialbank som, var det finns liksom logon och material och bilder som man kan då använda just att till exempel den egna marknadsföringen och sånt då. Ja. Har du ännu någonting att tillägga? Nej, inte speciellt. Ja. Alltså, men ta i bruk det här om ni inte ännu har så. Ja, där finns många många coola saker man kan använda. Och sen just att sen använder ju sociala medier, att vi finns på Instagram och Facebook och TikTok och dela gärna material på era sociala medier om konsttestarna och ni kan tagga oss med taidetestajat så ser vi vad som händer på sociala medieplattformar och så kan vi dela vidare era inlägg så, och använd gärna hashtaggarna taidetestajat och konsttestarna så får vi den liksom att synas på de här olika plattformarna. Mm. Ja. Och vi koordinatorer, vi försöker ju resa och se så många upplevelser som vi bara kan, men kan inte vara med i varje sak. Så då är det ju jätteviktigt att få inlägg från er också. Ja. Jag tror att... Den var